Jag går in på nätsajten YouTube och hittar bilder från 2007. I Ronna i Södertälje har ungdomar sagt upp kontraktet med samhället. Det är upplopp och man sätter bilar i brand och skjuter skarpt rakt in i polisstationen. I Angered i Göteborg brinner skolor och trappuppgångar. Det sprider rädsla och skräck bland människorna. Att det händer och sådana här saker kommer det oväntat, eller? Nej, ju speciellt det här att det har brunnit så här stort. Det brukar ju vara skottlossning med och massa sånt här, men inte så här stort. Det har aldrig hänt förut, tror jag. Inte här direkt. Det brukar vara skottlossning, säger du, som att det är vardagsmat. Är det det? Kanske inte varje dag, men det brukar ju hända ibland på natten att det händer så. I Rosengård i Malmö kastar ungdomar sten mot polis. Poliser som känner sig trängda riktar sina dragna pistoler mot 10-11-åringar. Och alla frågar sig, vem har tänt på i Rosengård? Inte varför det brinner. Vi ska lyfta blicken en aning och titta på integrationspolitiken i stort. Det vill säga, hur lever vi gamla svenskar ihop med de nya svenskarna? 2005, alltså för 2 år sedan, så tog Sverige emot dubbelt så många flyktingar i förhållande till vår folkmängd än Tyskland, Frankrike, Danmark. Hur ställer svenskarna upp på detta då? Ja, enligt undersökningar så säger man ja till detta. Men nu är det verkligheten. Du kan se vilka det är som har marscher och åker socialbidrag och de har det här, vad heter det, som åker gratis på bussen med alla handikappkort. Titta vilka det är, de går där fina klädda, de har slips, vi skjortar slips och kavajer och kostymer. Det fan, de har ju bättre kläder för fan än vi som jobbar varje dag har ju. Nej, det är nog dags att det börjar på att göras. Jag mötte honom för 15 år sedan i stadsdelen Ronna i Södertälje. Den typiska svenska jobbaren som fått se sin trappuppgång förvandlas bara på några år. Det spelade ingen roll vad han tyckte. Politikerna brydde sig i alla fall inte om vad han sa. Vi som journalister stämplade rasist i pannan på honom. Men ska man inte ställa upp på folk som har det svårt då? Nej. Jo, det ska man det, men jag har svårt att tänka mig kunna göra det. Men det blir så jävla mycket. Det blir... Jag klarar inte av, jag ställer inte upp på det. Det fanns inte plats för några kritiska röster i den humanistiska och generösa invandrar- och flyktingpolitiken i början på 90-talet. Och de som var allra mest solidariska och vänligt inställda till flyktingar bosatte sig i områden dit några utlänningar inte var välkomna. På Lidingö protesterade grannarna mot en flyktingförläggning. Jag tror att inte deras mentalitet att de kan tycka att det är speciellt fint och vackert, utan jag tror snarare att de känner sig jävligt störda av stora villa. Det här är väldigt stora villatomt i det här området och jag tror inte alls att det gagnar dem på något sätt. Jag hade Ny Demokratis Bert Karlsson och folkpartiledaren Bengt Westerberg i studion. Bert anklagades för att vara som Hitler. Den likheterna som finns, det var ju de som Percy nämnde här förut. Alltså att man åberopar samma typ av fördomsfulla argument i debatten hela tiden. Det är de likheterna som finns. Det Hitler gjorde, det var ju att han skapade, han lyckades skylla allting på judarna. Det var judarnas fel att det gick dåligt för människor, att inte äldrevården fungerade, att inte jobben fanns. Allt var judarnas fel. Och samma sak säger ju Bert nu. Det är invandrarnas fel. Invandrarnas fel att det är dåligt för de äldre. Sa du inte det? Nej. Jag sa följande. Att flyktingpolitiken som är felaktig kostar mycket pengar. Och man måste finansiera det med neddragningar i den offentliga sektorn. Självklart. Men senare genomfördes i stort sett Nydemokratis flyktingpolitik av både socialdemokratiska och borgerliga regeringar. Hela stadsdelar tömdes på svenskar. Invandrare jag talade med började själva benämna sina områden som slum och getton. Slå vad att 95% av Fittjas boende är invandrare. Om jag pratar skit om invandrare, jag är själv invandrare. Ja. Fast för att få en bra miljö till invandrare
så måste vi blandas. Tro mig, jag har gått i skolan. Det enda vi pratade i skolan, det var arabiska, turkiska på rasterna. Så där, du dumma. Men om vi kan se Fittja så här, jämfört med till exempel Smålands, där jag bodde förut. Där de är snälla, ingen bråkar, ingen gör någonting. Och ingen tjassar mot. Om jag säljer kiosken, aldrig jag bor inte här i Fittja. Jag skulle vilja bo i Turkiet. Eller här i Sverige. Där skulle jag bo i mitt gamla hem. I Småland. Här är det ren helvetet. Du menar du inte va? Jag bor här, men ändå. ...1994, samma år som Nelson Mandela installerades som president, fick jag ett samtal från stadsdelen Bergsjön i Göteborg. Nu bygger vi apartheid i Sverige, sa han. Jag åkte dit och gjorde ett reportage om tunneln mellan två bostadskvarter som blivit en mur. Om man åker spårvagnen till jobbet till exempel, så tror man att man passerar Afrika. Berlinmur och sen det är apartheid va? På andra sidan. Är det som apartheid? Ja visst. Det är för vita och svarta. Hur ser du på människorna på andra sidan? Vad är det? Jag tycker ett pack. Helt enkelt. Ett jävla pack. Vi vill ha blandat mer svenska, men vi kan inte göra någonting. Vi är invandrare här som bor där. Man märker att det blir sämre och skönare när alla svenskarna flyttar och sen blir man ensam här. Blir mer och mer isolerad. Det blir bara flyktingarna kvar nästan? Och... Ja, det är bara flyktingar kvar. Och det kommer andra flyktingar med andra språk, så man har inga kontakt heller. De vågar inte ta kontakt. Men alla vågar inte prata nästan med varandra. Va? Vad är vi på väg? Vad kommer du göra? Kommer du bo kvar här? Var ska jag flytta? Var någonstans ska jag flytta? Är det acceptabelt detta som vi ser? Som ni ser nu med era egna ögon? Segregation är aldrig acceptabel. Men den, nu kan du visualisera den här. Men det var inte tänkt att det skulle vara så. Där finns det markbostäder som människor äger. Där ser det ut på ett visst sätt. Där finns det hyresbostäder med relativt mycket flyktingar. Eller övervägande del av flyktingar ser ut på ett annat sätt. Det är en verklighet. Om man är politiker och inte accepterar verkligheten, ja, då ska man sluta vara politiker. Sände vi ett debattprogram direkt från Herrbastun i Klippan. Nu när du vet att det är två unga Klippan bor, två ungdomar, hur ser du på det då? Ja, det är tragiskt. Det är oerhört tragiskt. Och jag lider med föräldrarna som till dessa barn. Och det är klart när man sitter med facit i hand så är det lätt att vara efterklok att man skulle gjort så och så. Men det är stora problem med ungdomar idag som samhället har utvecklats. Du tycker synd om ungdomarna? Ja, både de och deras föräldrar i synnerhet. Och både ungdomarna med, de har förstört hela sitt liv, hela sin framtid. Han som blev mördad då? Ja, det är ju så vanligt med mord idag. Man blir liksom blasé på det här. Men det var tänkt varenda dag så är det ju mord och elände. Men han som är mördad, man känner ju inte människor. Visst är det synd om han, men att man har inte de bekantskapen i de kretsarna. Får jag fråga, och var nu ärliga gubbar. Vem vill ha en svart till granne? Räck upp handen. Hörde ni vad jag sa? Ja. Inte en enda alltså. Ja. Om ni inte vill ha en svart till din granne, vad gör man åt det då? Ska vi inte ha några svarta i det här landet? Ja,
Ja, inte ska vi svenskar flytta i alla fall. Det är väl det svarta som ska flytta sig i så fall. Man är förbannad när man hör sånt snack. Du blir förbannad? Det blir jag när man hör sånt jävla snack, så det är alltid vi svenskar vi ska krypa i skiten. För alla andra, jag menar, och sticker vi upp huvudet så är det bara invandringen som gäller.